Det är fält! Den drar! Ser du? Tommy! Spring! De här rismetersvipporna, de är värda sin vikt i guld. Och jag gjorde den här 2014 med en kompis och de håller fortfarande. Och jag vet inte hur många förfrågningar jag fått genom de här åren på att jag ska göra en video där jag visar exakt hur jag tillverkar dem. Jag och min kompis, vi ville göra den ultimata och perfekta ismetersvippan. Så varenda liten detalj och del på den här ismetersvippan är otroligt genomtänkt. Vi kan ta det här materialet som ett exempel. Och det är polykarbonat eller makrylon. Och det är okrossbart glas som man kan göra liksom vad man vill med utan att den går sönder. Och jag har haft den här vippan nu i 10 år och det är bevis på att det här materialet verkligen är det bästa till att göra vippor med. Jag har 2 stycken olika färgade fingersbollar, en lite mindre och en som är större, 55 mm för barn. Och den här svarta, den syns bra mot snö när det är vitt. Och den här fluorescerande gula eller orangea, det syns mot vass. Och också när det är blankis och solljus. Så vilket förhållande den är på sjön så ska man kunna se fället till 100% när storgäddan hugger. Och längst fram så har vi poppnitat fast en skotteklämma som man kan justera hur lätt gäddan ska kunna ta mötten utan att den ska känna motstånd. Och beroende på hur stor betesfisk man har så placerar man bara linan olika långt in här i klämman. Och för att man ska höra fällen på direkten så har vi satt dit en krympslang längst fram som man kan sätta en sån här bjällra på. Så när gäddan sen kommer och hugger så låter det och då hör man direkt vilket håll det kommer ifrån och kan springa och nita gris. Så här ser evolutionen av ismetersvippor ut. Och det första det var den här som Edvins pappa har gjort. Och sen så nästa generation, det var väl en lite sån här större vippa som man ser det på längre avstånd. Nästa generation, det skulle jag säga var den här, en vanlig julkula. Så att man får ännu större och rundare sån här markör som man ser fällen från ännu längre avstånd. Och den fjärde generationen, det var en sån här vippa, då var det julkula. Men man har satt dit en sån här tvestjärtsklämma istället. Som man för in linan genom. Och sen då den femte och sista generationen ismetersvippor. Det är den här nu som jag strax ska visa er exakt i detalj hur man bygger. Men jag tänker så här Edvin att du kan ju faktiskt visa eftersom det är typ din pappa och du som har gjort de här vipporna. Exakt hur man sätter på linan eller hur man gjorde förr i tiden i alla fall. Jag hörde att det var någon här borta som behövde lite hjälp att sätta ut lite ismetersspön och prova lite vippor. Vi gör ett hål här. Hur man fäster vippan har också utvecklats ganska mycket. Förr hade man ju såna här gamla hemmagjorda angeldon med små liksom läderlappar här. Och så har det kommit ända hit till den här fina aluminiumhållan. Men vi börjar med angeldon för det var ju det man hade på de här gamla vipparna. Den här vippan ska jag säga att den är inte innan typ 30-40-talet. Alltså det är en gammal sak. Så det här var det första isfiskeredskap man hade tror jag. Och sen trycker man bara i den bakom läderlapparna där. Kolla vilken passform! Alltså det är pappa och farfar alltså. De vet ju hur man gör det här. Och sen det här är ju väldigt simpelt nu då. Det är bara längst ute på den här. Så är det en liten knäck på rensband där. Det är ett stålband. Så är det en liten knäck där. Som man bara hänger linan på helt enkelt. I en liten ögla. Och så kommer gäddan och hugger och då drar den ut så här. Men boven är att man kan få vindfällor med. Om det blåser så bara blåser linan iväg. Tror man att det är fälld. Alla de här tre, de funkar likadant. De har den här lilla kroken där uppe. Så jag kan visa hur man riggar upp en sån och hur det funkar. Jag kan ta den här faktiskt, för den har jag gjort. Och det är en helt simpel julgranskulsvippa. Som jag faktiskt filmade en video när jag gjorde för jättelänge sedan. Och om ni är snälla nu så kan ni faktiskt få se en glimt om det. Jag var inte stor, men... Problemet nu så här 12 år efter, det är ju att de går ju sönder. Kolla, färgen släpper ju. Den här på blankis, alltså jag ser ju inte om det är fäll, jag ser ju inte vippan. För det är så mörk ton också. Så, anglat och klart. Gör jag en sån här trolleriknut här, en liten ögla. Man bara gör, lägger dem över varann, tar den under och sen upp i hålet så drar åt.
Då kommer den gå upp av sig själv när man sliter till. Sen hänger man den då över den här lilla kroken. Och så hakar man på en betesfisk. Så hänger den så här ungefär sen. Sen när gäddan nappar, då blir det så här. Då drar det till här nere. Oj! Nej! Så, fäll! Spring! Nu står ju den rakt upp här, men problemet med det här rensbandsmaterialet i stål då, det är att det har minne. Så kommer det en riktigt stor gädda och det har typ fryst fast lite i toppen här. Då kan ju liksom hela den här böjas och då liksom ser man inte att man har fäll. Nu har det ju löst ut här, men man skulle kunna tro att den är riggad med en fisk på för den har böjt sig här. Det ska ju stå så här. Nu till julgranskula med en liten klämma här framme. Och problemet med de här julgranskulorna också, det är att jag gjorde ju 10 stycken, men jag har bara 2 kvar nu. Alltså de går ju sönder, typ man råkar trampa på dem, de håller ingenting. Men den här lilla fiffiga saken, det här var en stor uppgradering för mig faktiskt när jag gjorde den. För den här funkar faktiskt förvånansvärt bra. Om man ser själva kulan då, som man gör på Tobbes specialvippor. Och det var någonstans här som vi började använda ismetutrustning, så nu byter vi till den här fancy hållaren istället. Och här är det så smidigt att bara stoppa ner den innanför den här. Här ser ni ju problemet. Så här ska vippan stå. Men den där har ju blivit böjd så den bara hänger ju bakåt. Och så där vill man inte att det ska vara när en stor gädda har huggt där och man grillar korv typ. Ser man inte sånt? I alla fall så ska jag visa hur man fäster linan nu i den här klämman. Och den är ju väldigt simpel. Här behöver du faktiskt inte ens göra någon slags ögle eller knut. Utan du kan bara vika linan så. Och sen tar du den. Stoppar in i klämman och sen trycker du in så hårt du vill. Har du en stor mört på, då trycker du den ganska långt in där. Så du nyper fast. Men har du en minimört, lägger du någonstans här ute. Så är det väldigt... Ja, nu är jag en stor mört här som håller i linan. Så kommer gäddan och huggar. Och så löser den ut. Den där är faktiskt ganska bra, höll jag på att säga att den var. Men klämman är bra, men själva vippan ganska dålig. Och nu till det bästa. Kolla här vad smidigt. I med den. Ni hör ju, alltså det här vaknar man ju på natten av och bara fäll när det plingar sådär fint. Jag har inte ens bjällor på mina för de orkar inte det. Nästan samma princip här, en skotteklämma, och klämmer till på mitten så öppnar det sig där. Och så viker man linan i en liten ögla där fram. Sen är det bara klämma fast lite längst ut där. Så ser det ut så här, och nu ska jag demonstrera ett gäddhugg här. Ja, oj, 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 ni ser ju svingen i den där. Vippa länge liksom. De här vipporna, de är faktiskt ganska avancerade att göra. Och materialet inte är det lättaste att få tag i. Och det kostar också en hel del att göra. Men fördelen är då att du ser fällen på långt avstånd när du ismetar. Och de håller i stort sett en hel livstid. Jämfört med den här, som dock är väldigt billig och lätt att göra själv. Men den håller inte alls länge. Och du ser också sämre på isen när den gäddar att ta betesfisken. Så det finns väl inget annat att göra än att sätta igång och börja bygga en sån här. Välkomna allesammans till min ismetesverkstad. Och det jag brukar börja med när jag gör de här ismetesvipporna, det är bollarna. Och spraya och klarlacka dem. Och det tar allra längst tid eftersom varje lager behöver cirka en halvtimme till att torka. Det kommer vara många olika lager. Så det börjar jag med. Och jag har köpt här nu. Först är det sådana här jumbobollar som är 55 mm stora till en fluorescerande. Och sen så har jag köpt sådana här vanliga pingisbollar som är 40 mm i diameter. Den här lilla svarta då. Så det man ska börja med, det är att spraya den med vit sprayfärg så att de här fluorescerande med även svarta verkligen kommer lysa när man ismetar. Så att man ser de här bollarna från långt avstånd. Jag har testat runt med lite olika material till att göra de här bollarna med. Och jag vet att några använder sådana flöttkulor eller så använder de sådana frigolitbollar. Några använder till och med julgranskulor. Men pingisbollar, det kan jag säga, det är allra bäst. För du vill ha ett material som väger så lite som möjligt. Och de här flöttkulorna och frigolitbollarna väger ganska mycket. Så bollarna, de tynger ner vippan när man fiskar, så då står det inte rakt upp i fäll. Men de här pingisbollarna, de väger typ ingenting. Så när väl fäller så står den rakt upp och man kan tydligt utskilja om det är en fisk som har tagit eller inte. Lättast att måla de där bollarna, det tycker jag sätter fast med en sån här täckskiva med hjälp av en skruv. Så du bara borrar in skruven och sen så skruvar du på pingisbollen på andra sidan. Och sen så sitter den här bra, kan du komma åt det och spraya från alla möjliga håll och kanter.
Hallå allesammans, Tobias som framtiden här. Och jag är faktiskt ute nu och hårtestar de här vipparna för att se om de fungerar, om jag och Edvin har gjort ett bra jobb. Och det kommer ni få se lite längre fram i videon. Men jag tycker vi ska ha en tävling där vi ska lotta ut 5 stycken vippor till en lycklig vinnare. Så kommentera varför just ni vill vinna de här vipporna i kommentarsfältet. Så kommer vi dra en vinnare 2 veckor efter videon har släppts. Tillbaka till byggandet nu. Titta vad fin den här plankan blev nu. Nu ska vi bara ta den här då och sen så skruva fast den på de här skruvarna. Men för att göra det så måste jag först göra ett litet hål i den här pingisbollen. Så då tar jag en sån här skruv som jag inte skruvat i och sen så bara trycker lite där så att det blir ett hål. Och sen kan man skruva i den. Jag vet ju som tidigare Edvin att du har lackutbildning, så jag har lite andra saker att fixa med de här vipporna, så du kan få vara målare och lackansvarig. Ja, men det, vi kan säga så, Tobbe. Jag har lackat en del i mina dagar, typ bilar och släp och sådär, så små bollar, det borde inte bli något problem för mig. Jag hoppas inte i alla fall. Annars så lackar jag på det. Ja, då blir jag... Lack. Ja. Ja, nej. Ja, lacka på det. Du ska börja med att måla de vita. Vita bollar ska det bli. Då är det dags att spraya här. Och vad som många nybörjare gör som inte är lackproffs här då, det är att de glömmer skaka den här sprayburken, va? Det gäller att skaka den här ganska länge. En minut typ. Så, ungefär. Sen är det bara att börja spraya, lacka lite försiktigt så här. Inte för tjocka lager för då börjar det rinna. De här små bollarna, de ska ju bli svarta. Och svart, det är en jättetäckande färg, så det räcker med 2 lager vitt på dem. Sen är det bara att börja spraya lite försiktigt här. Inte för mycket på en gång, för då rinner det och då blir det snyggt. Då kommer aldrig gäddorna fälla på dem där, om det är dåligt lackat. Jag hoppas inte min lacklärare jag hade på gymnasiet ser det här bara. Att jag håller i en sprayburk så här. För det är egentligen har man ju så här lackspruta och grejer när man lackar bilar, men... Till vippor går det här lika bra. Remsorna som ska vara själva ryggraden i vipporna, det har jag så här makrylon eller polykarbonat. Och det som är coolt med det är att man använder det här i skottsäkert glas. Så om man vill så kan man ta sin pistol och bara skjuta på dem. Vipporna håller ändå. Det är kort sagt så är det okrossbart glas. Så de är väldigt tåliga. De kan i stort sett, om du behandlar rätt, hålla livet ut. De här är ganska svåra att få tag på. Jag vet att någon gång så köpte det av den lokala glasmästaren. Men han tog cirka 2000 kronor för cirka 12 stycken sådana här remsor. Eftersom han sa att de var så himla jobbiga och såga ut för hand. Om man kunde förlora ett finger. Men jag har hittat en kompis som heter Lukas Rosén. Och han har faktiskt gjort en internetsida där man kan beställa sådana här. Och det kostar den bara 20 kronor styck. Så det kan jag starkt rekommendera. Och jag kan länka där man köper dem i beskrivningen. De första vipporna som jag gjorde, då använde jag rensband och jag vet att folk använder det nu också. Men det finns en nackdel med dem och det ska ni se här. Och fördelen med den här nu då, det är att inte ha något minne. Så du kan i stort sett göra en knut med den här. Och sen så går den ändå tillbaka och står rakt upp vid fäll. När jag började göra vippor så testade jag många olika dimensioner och kom fram till att de här dimensionerna är de bästa. Och de ska vara 600 mm långa, de ska vara 4 mm djupa och de ska vara 6 mm breda. Och det viktiga är att de är 3 mm djupa eller tjocka, eftersom vi testade 2 mm först och då var de alldeles för tunna. Då står de inte rakt upp när man har 2 pingisbollar när det fäller, utan står lite snett. Och då såg man inte lika tydligt att det var fäll. Däremot brukar jag använda 2 mm när jag gör gösvippor och bara ha en liten boll eller ett abborrevippor också. Och sen så testade jag också 4 mm tjocka och då var problemet att de blev alldeles för stela och de stod inte böjda när man hade riggat upp, utan de var typ rakt upp redan från början, så då var det inte tydligt om det var fäll eller om det inte var fäll.
Men när man får hem de här ismetsremsorna så är de ganska så här vassa på kanterna. Inte så det inte fungerar, men jag vill ha mina ismetsvippar att de ska hålla livet ut. Och då ska de vara så sköna som möjligt. Så därför kommer jag ta jättefint våtslippapper som är P400. Och sen så kommer jag slipa till kanterna så det är jämnt och skönt att hålla i. Så har jag bara en så här enkel slipkloss och sätter på pappret och börjar slipa. Tar man och bara jobbar så här genom hela remsan och så känner man tills man tycker att det är tillräckligt mjukt. Och det behöver inte ha, alltså man behöver inte slipa jättemycket utan det blir ganska bra på direkten. Nu kan ju inte ni känna det här, men ni får ta med på orden att det är faktiskt väldigt stor skillnad mellan den övre kanten som är slipad och den undre som är normal. Nu har de här vita 55 mm jumbobollarna fått hela 4 lager med vit grundfärg här. Så nu är det dags att lägga på den orange fluoriserande färgen som kommer göra att de här bollarna kommer bara glowa sönder på isen. Den här fluoriserande färgen den täcker ju inte alls lika bra, så här kör vi 5 lager. Ni ser ju här, det täcker ju inte alls lika bra. Men nu börjar det likna ismetbollar. Nu har vi lagt på 2 lager med fluo-orange här. Och ni ser ju att den är ganska orange, men den måste vara mer orange. Den ska lysa som solen. Och tanken här när vi skulle lacka var att vi skulle vara lite utomhus. Men det är snöstorm ute så det går inte. Så nu har vi på en sån här mask här för att vi inte ska andas in färgen då. Nu blir lager nummer 3. Nu är de mindre svarta pingisbollarna klara här och jag fick lägga 3 lager på dem för att täcka rejält. Och jag menar, såna här vipper man gör och lägger ner så mycket tid med och de blir så bra, då måste man ju kunna ha dem hela livet. Om jag bara skulle sätta fast dem här nu, då skulle färgen åka av. Så vi behöver ett riktigt skydd här. Vi behöver många lager med sån här klarlack, typ 5 lager ska jag tippa på att vi behöver. Så det är bara att börja att spruta på här. Den här klarlacken gäller att vara riktigt försiktig med, för sprayar man lite för mycket, då kommer det börja rinna och bli fult. Och kolla färgen på dem, alltså de var typ gråa, men när jag sprayar på den här klarlacken så bara blir de helt kolsvarta alltså. Nu har sista lagret på de här stora, lysande pingisbollarna lagt sig och torkat, så nu är det dags att klarlacka dem också för att skydda dem så att ja, vi kan ha dem ända tills Tobbe blir typ 70 år och pensionerad kanske. Safety first, kids! Om ni gillar att se den här videon när vi bygger ismetervippor och tycker om oss på Team Galant, då kan ni komma till Sportfiskemässan den 15-17 mars i Jönköping. Hela gänget från Kanal Gratis kommer vara där, så kom dit och träffa oss. Och dessutom så är finalen av Fly vs Jerk flyttad till lördagen istället för fredagen som det brukar vara. Och den här gången är det på Krog & Company i Jönköping. Besök kanalgratis.se/flyvsjerk för mer information. Vi ses på mässan. Nu har alla 24 bollar 5 lager klarlack på sig. Så nu är det enda vi kan göra är att vänta, för de måste härda så att lacken blir stenhård innan vi kan plocka bort dem här. Och jag har slipat alla de här så de är mjuka och sköna. Och som sagt, 1 dygn tar det för de här att härda. Ja, så nu står vi här och väntar 1 dygn. One day later. Nästa steg är att slipa en sån här 45 graders vinkel eller backe här längst ut på makrelånet. För då blir det så att den här skotteklämman den kan glida lite lättare och då så kan man sätta så att linan löses ut lättare när gäddan tar över mötten. Och då så är det inte lika troligt att gäddan spottar. Så då har jag bara... Nästan om jag trodde att det var fäll. Men jag har en sån här och sen så har jag en sån här slippapper P60, väldigt grovt. Så att det går lättare att slipa den där backen.
Nu är alla remsorna här slipade med 45-gradig vinkel, så nu ska vi borra ett litet hål på dem här uppe så vi kan popnita fast den här där klämman på sen. Så jag är borransvarig, lovade Tobbe mig, så det blir nog bra. Nu har jag en liten sån här smidig handborr här. Om man har en så här stor pelarborr hemma med handtag som man kan borra så här, då är det bara att lägga den här under och borra hålet. Men den här kan ju lätt liksom glida åt sidorna och liksom så här härja runt lite. För att den ska göra det så ska jag slå ett litet styrhål här. Så nu tar jag en sån här miniskruvmejsel här. Det är ju inte det bästa att ha att slå med, men den här är redan trasig. Så den funkar utmärkt. Så då lägger jag den på här och knackar till lite. Som ni ser här så sitter hålet bara så här 2 mm in från den fasade kanten där. Så bara några millimeter in så blir det bra. Pang! Så här blev resultatet. Ett litet fint hål där. Så nu ska vi se om det går att borra enkelt där, smidigt. Ska vi se hur bra borrmästare jag är. Du måste inte bara ner i den här tanken igen. Oj! Nej! Alltså, ja, du litar på mig, men bra hål blir det i alla fall. Kolla här! Det blev inte så illa. Perfekt i mitten här ju. Ska vi se om popniten passar där i. Jajamän! Perfekt passform där. Som handen i handsken. När man får hem skott i klämmarna så ser de ut så här. Så när man börjar med att göra det, ta bort dem från den där metallsaken och den kan man slänga bort. Och sen tar man bort den här svarta saken, den behövs inte. Och för att den ska bli för hårt när man ska sätta på linan här så behöver man klippa av en bit. Och det här är viktigt att man anpassar efter varje klämma. Så vi börjar väl med att ta bort ungefär så. Ser den ut så här, trasig. Men när man väl har popnitat fast den, då kommer ni förstå varför. Just nu så kommer inte klämma någonting. Sen kommer den klämma åt ordentligt. Tar man och mäter och lägger hålet i hålet. Och sen så kollar man här på den här brantningen, eller backen här. Hur bra den landar. Och jag tycker den landar, den blir nog perfekt här. Men ett bra tips är att inte klippa för mycket. Utan klipp lite i taget. För det är svårt att klippa tillbaka om man hade klippt för mycket. Men den här blir perfekt. Så då får Edwin ta och popnita fast den här saken. Det här är alltså en popnitstång som vi ska nita fast den här poppen med, eller poppa fast niten. Det kan man välja vilket man vill, men jag brukar ju nita gris, så att jag kan väl nita fast den här med. Det borde jag vara bra på. Så då stoppar man i den här lilla niten längst uppe. Så. Nu ska vi ha klämman som Tobbe fint klippte ut där. Där. Så tar vi igenom niten. Så. Och så ska den vara så 90 grader, inte. Utan den ska vara helt rak så. Det är den enda man behöver ha koll på. Där ser den rak ut tycker jag. Nitar vi till här och ser vad som händer. Så när den fäster så kommer det smälla till och går den av niten. Där! Kolla! Vilken grej! Så nu har vi klämma här. Ser ni? Öppnar den sig perfekt och lite mjukt där framme. Med hjälp av den här vinkeln vi gjorde innan och slipade där. Så det här är hantverk, Tobbe. Man kan ju tro att det är någon duktig som har gjort det här. Det ser bra ut. Bollarna, de ska på makrolånet, men som ni ser här så är den där skruvhålet som vi gjorde, den är alldeles för liten. Så då behöver man göra först det större och sen behöver du göra en till här på ovansidan så att den går ut på något ställe också. Tar jag bara en skruvmejsel och tar igenom den där och sen så ska den vara så rak som möjligt. Så då tar jag bara trycker tills den kommer ut, för då vet jag vad som är rakt igenom. Så då gör jag det där hålet bara med sån här vanlig bladkniv. Men det gäller att inte göra för stort, utan det ska vara perfekt här. Så kanske. Där tror jag. Ja. Det där tror jag blir perfekt. Ska bara göra hålet där uppe lika stort också. Viktigt att kolla så man inte skär sig i fingrarna här. För då tror jag att då blir det inga mer fäll på ett tag. Och som ni ser här så är det en sida som är lite dålig målad. Det är den som skruvar fast på. Och sen så är det en sida som är bra målad. Så du vill ha den sidan som är bra målad så nära skotteklippet som möjligt. För den här kommer ändå gömmas med den svarta kulan. Tröja in genom den fina sidan först. Och sen så ut genom
bort det andra. Ja, men börjar ju faktiskt se ut som en vippa här. Wow. Väl. Det var på med den svarta bollen också. Är jag likadant med den svarta också här. I med skruvmejseln igen och det är faktiskt ganska svårt att få den helt rakt. Det där borde vara någonting. Ja då. Där ja. Gäller att ha knivkontroll för man vill inte ha för stort tål. För man ska täcka igen det hålet sen med epoxylim. Så ha tunga rätt i munnen, Tobbe. Har jag alltid. Så där någonting. Och på den svarta bollen ska man börja med den sämsta sidan. Så att den kommer mot fluorescerande gula. Kom igen nu då. Tryck nu, Tobbe. Eller är den, någon, är den lite för... Man borde kunna trycka ut den. Ja. Oj, oj, oj. Nu börjar det faktiskt se ut som en vippa på riktigt här. Nu är bollarna på. Ska du få lite epoxylim så att de sitter stenhårt. Jag kommer limma fast bollarna med sånt där tvåkomponents epoxylim då. Så det är en härdare och en vanlig bas. De bara knäcker sönder den där. Och ta en helt vanlig så här kartongbit och blandar ut det på. Tar jag bara blandare så här med en tandpetare. Tills det blir vitt. Och eftersom de här vipparna ska hålla i år och dag så gäller det att ta mycket epoxy. Man kan liksom inte, man ska inte snåla med det. Så på med epoxy överallt där det är typ hål. Och sen köra mitten här också. Så bollarna limmar fast sig i varandra. Och sen avsluta med längst ner här. Nu fick jag lite som limmar ihop den här skottklämman. Och det vill man inte, för den ska kunna röra sig fritt, så jag får ta bort lite där. Allting ska bli 100% bra. Så, titta här, nu kan man lyfta den utan det är något epoxy. Nu ska den här bara stelna i 3 minuter stå där, men jag tror vi får nog vänta 10 minuter åtminstone så det är riktigt stelt. Särskilt när jag tog på så mycket epoxy. Nu är vi på sista steget och det är att sätta på krympslang på den här makrolånen längst upp här så att själva som de här bjällrorna fäster bättre. Så jag har redan nu klippt till en liten bit krympslang som jag bara kommer trä på makrolånet. Bara på med krympslangen så här. Hela vägen längst upp här. Och så ser det lite snyggare ut också. Och sen så för att den här ska krympa, det heter krympslang, så ska man ta och hetta upp den med värme, till exempel en tändare. Man bara snurrar den så här. Så hela... Nej, du eldar upp bollarna, Tobbe. Så! Bara på med ålbjällran. Och sen så är den klar! Och jag blir faktiskt väldigt nöjd med den här. Woho! Tänk vad vi har åstadkommit, Edvin. Det är förvånansvärt alltså att du ens kunnat vara med på något sånt här. Nu saknas det bara en sak och det är att åka ut och testa om de fungerar. Nu är jag på väg till sjön och ska testa vipporna. Och Edvin han kunde tyvärr inte följa med för han måste vara hemma och designa ett nytt häftigt bete som kommer släppa senare. Men det är så att jag brukar inte fiska själv, men jag har kollat den här isen innan och det är faktiskt 12 cm ren kärnis, så det kommer inte vara några problem. Men man bör ju inte fiska själv, men så länge som man har istubbar på sig och liksom har bra kontakt med folk som man kan ringa om det ska hända någonting, så går det bra. Nu är det bara att hoppas att de där vipporna kommer att leverera. Ser ni soluppgången bakom mig? Jag tror inte det kan bli bättre. Jag är ute på en stor sjö och jag känner mig taggad till 1000 på att testa de här vipporna. Och det här är faktiskt mitt första ismeterspass det här året. Så jag bara hoppas att jag kan få lite kul fiske idag. Jag är orimligt taggad på här alltså. Älskar ismeter. Då är det dags att göra första hålet här. Skottar jag upp för att det ska få så bra sikt som möjligt.
tar jag och hackar på den på sånt här isbett. I och med att det är ganska tunn is, det är cirka 10 cm. Och då får man ett större hål med sånt här spett. Öser ut hålet med en sån här isskopa så att det blir fritt från is. Jättefin och klar kärnis här. Hoppas bara att jag kan få en gädda här, för då som ni ser här så kommer man se den jättetydligt under isen. Nu är det vipp och ismeterställning dags. Och där har vi de fina vipparna som vi gjorde. Kampen den är där borta, så då vill man sätta i vippan så att spöställningen pekar sidleds. Så man ser fället så här på bredden och då syns det som tydligast. Och här är det cirka 15 meter djupt, så jag kommer sätta möttern ungefär 3 meter under iskanten. 1, 2, 3, någonting sånt. Sätter jag fast linan här i vippan och sen så sätter jag så löst som möjligt så det verkligen löser ut när det blir fäll. Är den riggad och klar, bara på med mött och sen så fiskar den. Har ni sett någonting snyggare än det där? Jag tror knappt att ni har det. Fiskar första spöet, ska bara sätta ut 3 stycken till och sen så är jag igång på riktigt. Är det fäll där nere nu? Första fället, det här känns ju lovande. Hoppas att det är någonting här nu då. Nej, tror den tog mötten där? Jag tror den tog mötten. Den tog mötten. Nej! Första fället med det vatten mötttjuv som tog mötten och simmade iväg. Ingenting där när jag kom fram, men jag såg fället tydligt, det kan jag säga med de här stora pingisbollarna. Sitter jag här i kampet och bara väntar på att det ska fälla. Och det är en underbar dag, solen lyser och det kan inte bli bättre. Det enda som saknas nu är att jag ska landa första fisken. Se om det är någon fisk här. Kött har mött. Nu har jag äntligen fäll där borta. Och jag såg det jättetydligt även om det var långt ifrån. På grund av de där bra vipporna. Jävlar vad den tar. Går den upp här? Ja! Såg den över en stor? Den har tagit lina som tusen i alla fall. Ska vi se här. När den kommer. Nej. Inte superstor, men en fisk. Tjock var den. Ska bara ta och landa den här. Så skönt att det blev en fisk så här. Och jättefint i solvädret. Om jag tittar på den här. Ja, en ganska fin gädda. Inte den längsta, men väldigt tjock och fin. Det är bara avkrokad. Fin fisk, men nu får den gå tillbaka. Ha ett bra liv. Det var kul att se att även de nya vipparna som jag med gjorde nu, att de fungerade lika bra som de gamla. Det stod precis spikrakt upp när det där fället kom. Inte den mest händelserika ismetersturen. Det var inte det som var tanken. Tanken var ju att testa de här ismetersvipparna som jag genomgjorde. Och jag ska ändå säga att de får helt klart godkänt. De gjorde sin funktion.
Och vill ni se när jag och Edvin bygger något mer fiskerelaterat, kommentera i kommentarsfältet och skriv vad ni vill se, gilla och prenumerera, så ses vi i nästa video. Tja!